Hej och välkomna tillbaks. Kul att ni tittar idag med. Idag blir det BMW. Jag tänkte berätta lite om de här 42 BMW-bilarna jag haft. Även lite andra bilmärken såklart. Men hänger ni med hela vägen idag så tänkte jag avsluta det här avsnittet på Platinum Cars i Norrköping. Vad jag ska göra där, det får ni se i slutet. Så häng med idag! Ja, hallå! Välkomna tillbaks. Vad roligt att just ni tittar. Ja, idag blir det BMW. Det har ju varit några avsnitt som har varit ganska populära när det gäller BMW. Det är väl 2 som jag har gjort, men just det här BMW kontra Volvo och lite sådär. Men de har dragit lite och det har blivit lite diskussioner. Och som jag sagt tidigare så på TikTok den här när jag diskuterar Volvo och BMW där. Jag tror det är 130 000 som har tittat på den. Så den är verkligen engagerad. Från båda håll om man säger så. Men jag tänkte prata lite om BMW och varför jag har blivit så förtjust i BMW. Och det börjar egentligen när, jag vet inte om jag kan vara, 5-10 år gammal. Bodde i en liten ort som heter Vrena. Och min far hade då varit och köpt en ny BMW 528 och jag kommer aldrig glömma när han körde upp den på gården hemma. Det var en sån här känsla som bara wow. Vi var ute och åkte med det här och det var en rak 6:a och det här ljudet som var i den där bilen. Ja, det var häftigt. Riktigt häftigt. Ja, en sån här upplevelse som sitter kvar. Och det där har nog format mig. Ja, egentligen hela mitt liv har nog format mig. Jag vet inte om min far hade tänkt på det då. Det har nog format mig till den jag är idag och just det här med bilar och så. Jag är absolut ingen sån här bil alltså, som kör vana eller kört för fort har man gjort. Framförallt när man var yngre och den biten då gillar man att ligga på ganska bra. Nu håller jag mig ganska hyfsat till fartbegränsningarna. Man blir en gammal gubbe. Men förtjusningen till BMW har funnits där hela tiden och som avsnittet heter 42 stycken och det var jag och en kompis, vi räknade faktiskt efter någon gång och då visade det sig att jag har haft 42, jag tror det är 42 med den här X5 som jag sitter i nu. Och det började egentligen då när jag var 18 och då köpte jag en gammal 318 av en kompis och det var väl inte mycket, den var äldre och sådär men den... Ja, det var någon förtjusning där vi byggde stereo i den där och det var kul och liksom det var ingen BMW-känsla i sig, en gammal 318 och ingenting, det var en fyrcylindrig på 102 hästkrafter, det var absolut ingenting så men det var nog just märket och modellen där 3-serien då. Sen har det ju blivit. Och jag tänkte bara ta igenom det lite snabbt här, alla de här bilarna. Men efter det så köpte jag nog, jag tror jag köpte en 525 där. Men den var inte heller något speciellt, den var lite äldre 525. Men sen så kom jag in på det här med en 735 köpte jag, kommer ihåg. Den känslan med en 735 då på den tiden. Här är alltså, vi pratar ju 95 kanske. Den var ju så häftig bil alltså. Och ja, det var overkligt hur skönt man kunde åka en sån bil. Sen var det inte så, jag kommer inte ihåg om det var 250 hästar eller något sånt här, men det var ju mycket då när man var 20 år och få en sån bil. Men ja, det var roligt. Sen när jag och min kompis pratade med 42 bilarna så pratade vi såklart också om pengar och hur mycket pengar det här har kostat. Och det vill man ju inte tänka på, men då när man var yngre, då var det liksom avbetalningar. Jag vet inte på den här 7-serien, det var liksom 7-10 000 i månaden. Så bara halva lön gick åt till en sån här avbetalning på den här bilen. Och det var egentligen vansinnigt. Sen försäkring, jag försäkrade mig på mig själv, det var ju jättedyrt. Så det var nästan hela lön som gick åt till bilen, men man tyckte det var roligt då. Sen är det klart, det har rullat på lite när man har köpt några bilar. Nu som titeln då, 42 stycken. Jag måste köra om här. Nu ska vi se om det går bra. Ja, det är bra med självstyrning.
42 bilar. Jag är 49 år idag, så det är mer än en bil per år. Eller en BMW per år. Men lite så här milstolpar i det här. Jag vet inte, när man fick köpa verkligen det jag ville ha. Det var nog när jag tror jag plockade ut en sån tjänstebil. Det var när jag köpte den här 1M. En orange 1M, och den där släpptes nog. Jag kommer inte ihåg om det var 1600 eller 2000 modeller av den där. Och den där hade jag ju önskat att jag behållit idag, för att de står ju bra mycket högre idag än vad jag gav för den då för, ja, är det 15 år sedan, 13 år sedan eller något sånt. Så en sån, det var liksom den första, och jag kommer inte ihåg vad det är i de där. Det är över 300 hästar tror jag, och sen en liten då, 1-serie. Den var ju riktigt brutal, den där bilen. Och sen just den här orangea färgen, den var riktigt cool. Och ja, det var tufft. Sen där låg jag och pendlade mellan Stockholm och Bettna med, vet jag. Det var ju inte helt gratis. Man fick ju tanka sig 3 gånger i veckan, men det var roligt. Och då gick det nog ganska fort på vägarna, tror jag. Sen har jag haft några X5 och som den här då, fast det är några lite äldre varianter. Och X5 är ju en sån bil som, ja, man åker helt otroligt skönt. Ni som har följt där såg när vi åkte till Kiruna, man kan liksom sitta och bara mata mil efter mil med den här självstyrningen. Det är en fantastisk bil, sen kostar de lite pengar. Då har jag haft några stycken. Sen hade jag den här, om jag egentligen ska ta upp den allra häftigaste känslan så här när jag plockade ut som kom sen, det var när jag köpte en M4. Jag vet när de lanserade M4 så var det så här, de hade skrivit i biltidningen, det var monster, och så var den här gula färgen. Så hittade jag en sån där som hade gått, jag vet inte om den hade gått 200 mil upp i Eskilstuna, hittade den på M-bilar där, och ja, det var jag hämtade ut den, och det var en häftig känsla. Sen satte jag på lite så här karbon, och ja, den var riktigt cool, men den var ju nästintill, alltså lite mer som en racebil, alltså väldigt bullrig och så, inte alls likt BMW, men den var ju mer byggd nästan som en banbil tyckte jag. Den var ju häftig att köra och den gick fantastiskt bra, men den var väl inte riktigt sådär, ja, det var ju mer sportbil. Men jag kommer ihåg mig upp i Södertälje, min kompis Vlad från Serbien fick låna den där, och han låg på ställ där inne i Södertälje, och liksom det var, ja, det var en riktigt brutal bil. Sen har jag en förmåga att ledsna på bilar och så, men man kan ju ha ångest för det av att man har köpt många bilar, men det är ganska roligt också att ha provat alla dessa bilar och testat. Sen var jag inne på det här med, jag har ju provat lite andra bilar. Jag tror det var Ferrari köpte jag först, men det var en äldre, en sån här 360 Modena. Den var jag aldrig bekväm med. De låter ju skithäftigt Ferrari, men det var liksom, den var ju mycket fel. Den var äldre, det var mycket elfel, och den där gjorde jag mig av med väldigt snabbt. Jag hävdar ju att det inte alls samma kvalitet på en Ferrari som det är på en BMW. Sen komforten och så, det låter lite, men det ska det i och för sig göra. Sen efter det köpte jag en Lamborghini, en sån här Gallardo. Och den köpte jag faktiskt på Platinum Car, dit jag är på väg nu. Inte. Men den var ju brutal. Alltså, den gick ju åka i 330 km i timmen med. Det var ju overkligt. E4 blev ganska snäv då. Men det är ju Audi-motor i de där. Och jag tror jag till och med såg Audi. Nej, jag vet inte om jag har gjort det i en avsnitt. Men jag är inte, nu var den här lite äldre, ska jag försvara Audi. Men den där motorn, den började ju läcka olja. Och den tålde ju inte riktigt det här. Och ligga på de här varven som den var byggd för. Och det är ju skillnad mot BMW tycker jag. För BMWs bilar, de tål ju verkligen att ligga på den prestandan de utger sig för att vara. Men det kan också vara att den här var äldre. Jag ska inte knäcka Audi och såga Audi heller. Men just den uppfattningen har jag om Gallardon där. Att den tålde inte riktigt där den var byggd för. Men det var häftigt att ha haft sånt. Men sen åka i, oj, nu ska vi se. Upp. Sen, nu blir det något fel på blinksen. Sen att åka den årsmodellen på Gallardo, alltså man kan säga att åka 20 mil, det går inte att åka, det är så bullrigt så
Nej, det är nog mer bara flasha och kanske ut och åka fort någon gång ibland. Sen efter det köpte jag ju en Corvette, faktiskt en ny Corvette C7 var det va. Och den var ju jäkligt trevlig, just att den var ny också, man kunde lita på att grejerna höll. Men det var ju den lilla motorn i den, det var den här, är det 459 hästar, jag är inte helt säker, men den var ju för klen. Alltså när man kom upp i lite hastigheter då fanns det inget mer att ge. Men däremot kan jag tänka mig att den C7 och även nu nya C8 med den här stora motorn på, är det 659 hästar. De tror jag kan vara riktigt brutala. Men ja, jag varit inte riktigt nöjd med den heller. Jag blir aldrig nöjd med mina bilar. Men ja, så vad hade jag sen? Sen ja, då har jag pratat om tidigare 850 BMW, den hette ju då BMW M850. Jag plockade ut en sån, en ny, en blå. Och det hävdar jag ju är den bästa bil som har byggts. Nu har jag inte provat M8 där, men 850 är lite mindre motor i. Den var brutal, både prestanda och allting sånt. Nu kommer någon och blinkar med lysen här, undrar varför. Kör lagligt. Alltså hur skönt man kunde åka i den och långt. Och liksom, vi åkte ner till Serbien fram och tillbaka, jag och min dotter in där. Och det var nästan overkligt med självstyrning, hur man kunde ligga på autobahn och ändå känna sig trygg och ha det gick att åka fort. Nej, den var häftig. Sen praktiskt, när man har hundar som jag har och barn och så, då var den ju, det går ju bara att åka två egentligen. När vi åkte till Serbien och var helt fullsmockade, vi fick skruva en baksäte och det var ingen bra bil att ha så, utan det kanske man är själv då egentligen, eller om man bara är två och inte har massa hundar. Men ja, det har blivit 42 stycken. Nu den här som jag åker i nu, den har jag pratat om tidigare, men X5, den här nya då som är lite större än den som jag hade förra gången, den är ju, ja den här är fantastisk. Fantastisk bil, och har man råd att köpa en dyrare bil, då ska man absolut köpa en sån. Och sen kostar det ju ingenting att ha, det kostar ingenting att åka med heller. Tack vare då att skatten är, så nu ska de ju ändra det där årsskiftet, regeringen här. Vi får väl se vad det blir av det där, men ja, nej, den är trevlig. Och nu har jag ju kört ganska långa sträckor när vi åkte upp Kiruna, men den ligger väl på 0,55 nu. Alltså från fabrik. Och den väger ändå 2,6 ton, så det är helt otroligt hur de kan göra då så fina grejer. Sen om vi pratar Volvo, jag har ju som sagt det här TikToket klippet på TikTok. Det är ju klart att det, ja, jag tycker inte att Volvo bygger speciellt trevliga bilar, och det är ju min personliga åsikt, det har jag sagt förr, jag försvarar mig med det, men det är inte en BMW, och det är skillnad. Det är skillnad på allting. Det är skillnad på reglage, på plastighet, allting. Nu tror jag väl även att Volvo är kinesägt idag. Så jag hävdar att, ja, för min del är inte Volvo något speciellt så. Sen det här med elbilar som har varit mycket diskussioner om. Det är ju, jag tänkte ju köpa en elbil först, men nu blev det den här hybriden. Och jag tycker att man har hört så många som har pratat om elbilar. I början var det väldigt så här positivt, men sen med vintrar, med köer och allt sånt där. Så nu har det liksom, nu har det blivit att jag tror att folk är lite rädda för elbilar. Och ja, jag känner att många har blivit lurade här. Att köp elbil så blir allting bra och så vidare. Men och även då hade de den här skattegrejen där, men jag vet inte om den är kvar nu. Men det är många som har köpt bilar för 700 000 och så ska de byta in den, så är den värd 200 efter några år. Och det är mycket mindre då. Om vi pratar om mina galna BMW-affärer så är det ännu galnare. Och då många familjer och så som verkligen har lånat upp sig för att köpa en sån här fin bil då, för att vara miljömedveten och så vidare. Och så blir det så istället.
Så här tycker väl jag personligen att man liksom har haft en punktpolitik som har gjort att alla ska köpa elbilar och sen så ser man inte konsekvenserna. Vad händer med de här batterierna? Hur mycket är de värda efter ett par år, efter 3 år? Och sen när man då läser mycket om det här, där man bryter allt det här som sitter i batterierna. Det finns ju skräckhistorier att det är barn som är 10 år som jobbar med sånt här. Och då blir man ju inte så jäkla imponerad liksom, om det är så himla bra. Och sen BMW, de bygger ju parallellt och de bygger V8 och alla sina bilar också, samt att de gör elbilar och hybrider. Så de har ju 2 spår för att de inte tror att det här kanske inte är det som kommer gälla liksom. Vi vet inte var det tar vägen. Är det elbil som kommer vara framtiden? Ja, nu börjar jag närma mig Norrköping, så häng med här nu så får ni se snart vad jag ska göra där. Det blir ju spännande. En annan favorit som jag har, det är ju den här M140. Jag tror den M135 heter den nog nu. Jag hade ju en blå sån och den tycker jag, den kan jag faktiskt sakna. Den sålde jag här för något år sedan, inte riktigt. Den saknar jag. Den bilen hade jag ju lagt på massa grejer, avgassystem, Akrapovic. Det är en 4-cylindrig BMW-motor just. De byggde en 4-cylindrig för att få ner skatten då. Men det är en mycket trevlig bil. Nu är den också svår med hundar och så eftersom den är liksom i golfklassen. Men den var riktigt trevlig. Den kan jag faktiskt så här sakna. Ja, det är lite som den kanske jag sålde lite för snabbt. Köpte ju husbil istället. Det har ju ni som har följt mig sett. Det var ju inte heller så bra. Men ja, den kan jag sakna. Sen finns det faktiskt en bil som jag har tänkt som man skulle kunna ha som är lite så här samlargrej. Och det är ju BMWs M2 CS. Jag har haft en M2, en blå tidigare. Den var ganska häftig också. Men sen byggde de den här CS och jag tror de bara byggde den i 3000X. Och sen har man släppt en ny M2 nu efter det. Men det är ju sista modellen med den karossen. Och den kan jag faktiskt... En sån skulle jag nog faktiskt kunna tänka mig att ha lite kanske som en investering också. För just de där modellerna när det är så få antal, de behöver ju man inte förlora pengar på. Så det var en hint vad jag ska göra i Norrköping. Hopp, eller? Jag vet inte, kanske. Sen kan jag ju nämna några märken så här som jag bara... Ja, det blir sågen och det är ju Ford och Peugeot har jag haft. Och det är ju... Ja, jag hävdar att de kan bygga bilar givetvis, men kvaliteten är ju... Nej, jag köpte en ny så här Peugeot 206 GTI. Ja, vi åkte till Göteborg, jag och några polare, när vi var yngre och den började koka och så här. Och då fick jag något svar av säljaren att ja, ni har nog legat på lite för hårt. Också det här igen att de bygger saker och pratar om hästkrafter hit och dit, men de tål inte att användas. Och då... Nej, Peugeot. Sen tycker jag Peugeot när man åker på en grusväg, där skramlar och skakar. Och likadant Ford, nu var det bara en sån här liten Ford Fiesta tror jag det var. Ja, det går inte att jämföra de här grejerna med BMW. Sen kostar de givetvis mindre. Men Ford och Peugeot, det blir stora sågen. Nej, de gillar jag inte. Har vi något mer som jag har haft? Golf har jag haft. Det var min första bil faktiskt. En svart Golf som jag hade. Också byggde stereo. Det var ganska trevlig då. Det var ingen speciell motor. Det var så här 90 hästkrafter. Men Golf är ganska bra. Sen hade jag faktiskt den här lilla också en gång. Polo hette den va? Polo ja, med lite så här öppet tak. Den var lite häftig. Men också där, den var lite hästkraftig. Och den tålde ju inte att ligga på. Det gick hjullager och sånt där. Det är liksom... Kvaliteten, man offrar liksom saker. Man sätter in en stor motor, man bygger inte bromsar och sånt i takt med det. Och det är ju det som BMW är så jäkla duktiga på. Det finns ingen BMW som är för dålig bromsdimension på till exempel. Man känner sig alltid trygg med det stora bromsok och bra grejer liksom. Det spelar ingen roll vilken modell du köper. Och som sagt, man får betala lite mer men man får mycket mer i kvalitet och prestanda.
pratar man sen elbil då, så Tesla är ju många som är oh wow, Tesla, Elon Musk. Inget ont om Elon Musk. Men Tesla, de bygger jättestora elmotorer som fungerar. Vi får se hur länge de fungerar, men sen kvalitetsmässigt när man sätter sin Tesla, det är ju skräp. Alltså, bara man tar i dörren känner man ju att det är skräp. Det är ju det är en jättestor elmotor och en ny teknik och det är skithäftigt. De får jättekrafter av det, men sen resten, det är ingenting att ha. Hävdar jag. Personliga åsikter. Men det är vad jag tycker om Tesla. Ja, ni får såklart jättegärna skriva här nere i kommentarsfältet om ni tycker jag har fel, om ni tycker det är bara att prata skit. Det vore jätteroligt att ha lite synpunkter. Vad som är bra och dåligt. Jo, men är det galet att ha haft 42 BMW? Slutsats av det är väl klart att det är lite galet, men samtidigt så jag har haft väldigt roligt. Som jag nämnt i tidigare avsnitt, att plocka ut en bil är ju inte roligare än i 3 dagar. Det har jag ju lärt mig av alla de här köpen. Och jag är inte lika het idag som jag var förr. Då kunde jag inte motstå om jag såg någonting. Men vi har ju den här X6 som var en felbeställning som ni som har följt mig sett. Och den står ju fortfarande kvar där nere på BMW i Nyköping och den kommer nog stå där. Det var nog bra att det vart så. Framförallt då, ja, dels med att den här är billigare att ha och sen med hundarna. Det passar ju så mycket bättre. Så man har nog blivit lite erfarna av det här. Sen har det nog kostat några miljoner, men ja, jag har ju haft roligt. Sen banåkning, det har ju varit många gånger jag har blivit erbjuden både av kompisar och även av BMW flera gånger att vara med och åka bana. Men jag tror jag är nog lite för feg att liksom pressa när man måste pressa. Jag tror det. Försiktig skulle jag säga. Jag är nog ganska försiktig, även om jag kan tycka om att åka fort på en raksträcka. Så ligga på en bana och veta att risken finns att man åker av. Jag är nog lite för feg för det. Så där får vi se om det blir någon banåkning i framtiden. Det beror ju lite på vad jag ska göra i Norrköping idag. Ja, just det. Så var det. Sen tycker jag såklart det är jättekul att det är så många som tittar. Det är ju väldigt ojämnt på avsnitt. Men det är väl så det funkar. Och det går ju alltid uppåt lite. Det gör det. Det tickar uppåt. Så det är åt rätt håll. Men jag hoppas idag att ni som gillar bilar och framförallt BMW hänger med och verkligen gillar det här avsnittet. För att ja, jag är ju, man får säga BMW-nörd. Det har nog framgått. Om inte annat så ser ni det idag. Så vad skulle jag göra i Norrköping nu? Skulle jag köpa en BMW eller skulle jag bara ner och träffa någon på, eller hur var det? Eller något annat märke? Ja, nej, men jag närmar mig Norrköping nu så jag svänger snart av mot Platinum Cars. I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not boring, but it's making me feel like my skin is crawling. I keep pouring out my empathy to someone I don't even see eye to eye with. I don't mind if you don't have it all together. Yeah, I get it, we're all human, but I give you an inch and you take miles. It's tragic, ruining my sanity with tales of animosity. I'd rather cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more, but you're not worth the time. You never put me up front 'cause it's your spotlight. I'm in the backseat of my own car. I'd rather cry than let you drive me crazy one more night. Climbing up somebody else's ladder just to make yourself feel just a little bigger. I don't know if I've seen anything that's sadder. It's so hard to call. Ja, det var ju häftigt. Men vad står det här? Nej, men titta, en M2. Oj. Det är ju... Wow. Det här skulle kunna vara lite rolig. Eller? Ja.
jättehäftig. Ja, det var Platinum Cars. Vad hände här inne egentligen? Det här är en riktig cliffhanger. Men droppa gärna en kommentar eller tryck en like om ni vill det. Superroligt att ni har hängt med hela vägen idag. Ha en trevlig helg så hoppas jag vi ses snart igen. Hej då!